Nu faller domen mot ytterligare 4 män som deltog i korankravallerna i påskas. Värst var våldet i Örebro och där har även det rättsliga efterspelet kommit längst. Hittills har 19 personer i Örebro dömts för grovt sabotage mot blåljusverksamhet och andra brott, varav 15 är vuxna män. Idag döms bland annat Rahmat Stromanis, Bulat Gusenov, Kevin Jansson och Ahmed Yusuf Toho för deltagande i korankravallerna. Rahmat Stromanis, 27, anlände till Sveaparken med en hemmagjord påk som han enligt egen utsago skulle ha till självförsvar. Rahmat punkterade däcket på en polisbil och syns på en film där han kastar flera stenar mot polisen. I domen kan man läsa att tingsrätten har noterat att Rahmat Stromanis varit leende och närmast framstått som road. Rahmat förnekar att han slog en polis med den hemmagjorda påken. Han döms idag till 6 års fängelse för grovt sabotage mot blåljusverksamhet och försök till våld mot tjänsteman. Kevin Jansson, 30 år, påstår att han kom till Sveaparken för att titta på kravallerna. Han påstår att han lånade ut sin jacka och lämnade platsen innan våldsamheterna startade, vilket skulle förklara varför hans mobil påträffades med filmer från händelsen. Tingsrätten anser att hans invändning framstår som en efterhandskonstruktion i syfte att undgå ansvar. På bilder syns Kevin Jansson när han slår med en skyffel mot en polisbuss som han senare ska ha stulit skyddsutrustning ifrån. Fler bilder visar hur Kevin samlar stenar för stenkastning som han själv ska ha deltagit i. Under en husrannsakan beslagtogs en pistol, tillhörande ammunition, narkotika och 166 000 kronor i kontanter. Kevin döms för grovt vapenbrott, ringa narkotikabrott, grovt blåljussabotage och våld mot tjänsteman. Bulat Gesonov, 35, hävdar att han begav sig till Sveaparken för att hämta ungdomar och att han försökte lugna ner stämningen när det blev våldsamt. Men bevisföringen mot honom visade en annan bild. Bulat fångades på film när han själv kastar stora stenar och andra föremål mot polisen samt att han slår med en trägren mot en polisbuss. Tingsrätten konstaterar att Bulat ska ha jublat i samband med stenkast och gestikulerat i luften. Bulat Gesonov döms nu till 5 års fängelse för grovt sabotage mot blåljusverksamhet. Ahmed Yusuf Toho, 26, förnekar att han deltagit i korankaravallerna och hävdar att han lånat ut sin telefon och bil som kopplats till brotten till en kompis. Tingsrätten fastslår att det är Ahmed som syns på bilder där han kastar sten mot polisen, varav en träffade en polis i huvudet som föll till marken. Ahmed Yusuf Toho döms till 5 års fängelse för grovt sabotage mot blåljusverksamhet och våld mot tjänsteman. Alla männen döms utöver sina fängelsestraff till skadestånd.